Hejsan. Syntax är tillbaka i din radio med ett par oförglömliga minuter sjukt underhållande musik. Vi startar raskt med Bubble Bubble till Ness. Bubble Bubble till NES. Originalet till Commodore 64 är gjort av Peter Clark, men vem som konverterat den till Nintendo vet jag inte. Bubble Bubble minns man mest för att man var tvungen att varva det två gånger för att klara av det. Och var man inte två spelare vid slutet kunde man omöjligt varva det. Spelet är troligtvis ett av det jag lagt ner mest tid på till 8-biten. Efter den hörde du Gaudhi av Jeroen Tell här i Syntaxörer i Frank. Back to kick some tail.
this tune. Du hörde Donkey Kong-rappen i introt till Donkey Kong 64. Nyligen släpptes GameCube i Japan. Några svenska bröder från Lidköping har redan gjort en hyllningslåt till Nintendos nya konsol. Att jag sen upptäckte att en av dem gick i min klass var lite lustigt. Här kommer GCN. Your heart is touched, what's true?
lyssnar på Syntax Error i Frank i P3. Och hörde precis GCN som är förkortning av GameCube Nintendo, eller People's Choice som de också kallar låten. Låten är gjord av HBT, det vill säga Yu Kang och hans två bröder, men även hans lilla syster är med på ett hörn. Tilläggas kan att den gick under arbetsnamnet The Savior of Time, vilket förklarar vilka känslor denna konsol redan nu håller på att frammana. Vi fortsätter med ännu mer Nintendo-musik genom att spela temat på det så ofta önskade spelet Perfect Dark. Du hörde Perfect Dark Theme av Graeme Norgate. Vi avslutar kvällen med en sid av Edwin van Santen från 20th Century Composers. Sidens namn är PCW Tune 88 och kanske du känner igen den. Baseline.